Här. Väisänen. Här kom straffen. Och då blir det straff. Då kommer straffen. Sauli Väisänen rivs omkull i den 81:a minuten. Tomer Kęcinski förstår ingenting. Ja, Väisänen som ger sig iväg på en utflykt där de offensiva spelarna inte riktigt gör som de ska. Ja. Med blott 7 minuter kvar att spela. Sundgren. AIK tillbaka i förarsätet. 2-1 Daniel Sundgren. Ja, det finns inga misstag i det där. Tydlig ansats. Säkerligen en titt i ögonbrån på var Tomas Kęcinski tar vägen. Och sen stenhårt i diagonala hörnet. Mycket fin straff av Daniel Sundgren. Den där är svår att ta även om man går åt rätt håll.